Då så. Kaspar Sjöberg och matchen är igång. Där Djurgården spelar i normala hemmadräkter från vänster till höger i bild. Eriksson på djupet nu mot Chilufya. Och då brukar det gå undan. Och Lukas Johansson kommer ut helt fel. Men Sebastian Ring kommer tillbaka och vinner frispark. Bollen nu mot Isak Jansson som kommer igenom. Jansson är fri och han får bollen precis utanför. Och det är en alldeles strålande räddning av Widell Zetterström. Ja, det är ju ett bra framspelning här, Oliver Berg. Men så lite slarvet under Larsson och sen kommer han ju ut otroligt bra där. Widell Zetterström gör sig stor. Handbollsräddning nästan med handen. Och via stolpen ut i hörna. Titta här, bra vinkel och ser där. Finns lämnar en yta. Eriksson. Sökte Vittry där. Han kommer till norrmannen nu. Piotr Johansson. Här för Une Larsson! Och nu är det Djurgårdens tur. Bollen till Chilufya. Vittry och Radetinac. Eriksson med frisparken. Och här är Vittry och här kommer målet för Djurgården som leder. Står längst bak där. Ingen som har markering på honom. Vittry och sen är det bedrövligt beslut av Hägg Johansson. Men Vittry lugnt och behärskat. Låter inget störa honom. Utan har ögonen på bollen hela tiden. Lugnt och behärskat in. Och Magnus Eriksson assist igen. Men ge dig inte ut där, Lukas Hägg Johansson. Om du inte har klar för att du ska ta bollen. Vittry ser Holmberg som möter. Oj, oj, oj då. Findell får chansen. Han spelar till Holmberg. Och får chansen med Radetinac. Som skjuter över. Och Eriksson vill ha straff. Jansson. Trär igenom den där till Fröling och så tar han ny position i Isak Jansson. Och så skickar han in den här och retur. Radetinac får inte tag i den bollen, Sjöstedt istället. Här kommer Banda. Bergkrot vill ha den. Tre stycken djurgårdare på rad här ute. Här kan matchen ta slut för Kalmar. Bergkrot skjuter. Ligger med en femma där bak nu, Djurgården och Nyholm in som mittback. Men det är här framme det händer. Asoro. Och nu får Bergkrot en chans till. Och Nyholm nickar bort och Vittry tar bort. Och då... faller en del djurgårdare på knä i